Här ska vi räkna ut hur många procent 18 är av 50. Och då ska vi alltså beräkna andelen i procent. Och då tar vi delen delat på det hela. Så för att beräkna andel så ska man då ta delen delat med det hela. Och då börjar vi med A-uppgiften. I det här fallet så är ju 18 delen. Och 50 det hela. Och vill vi göra om det till procent med huvudräkning så kan vi förlänga till hundradelar. Då förlänger vi både täljaren och nämnaren med 2. Då får vi 36 hundradelar. Som då är 36% eftersom hundradelar är samma sak som procent. B-uppgiften 12 av 25. Det är 12 som är delen och 25 som är det hela. Här förlänger vi med 4 för att få nämnaren till hundradelar. 12 gånger 4 är 48 och 25 gånger 4 är 100. Så 48 hundradelar som därmed är lika med 48%. C-uppgiften. 28 av 200. 28 dividerat på 200. Här kan vi förkorta med 2 för att få detta till hundradelar. Vi delar alltså både täljaren och nämnaren med 2. Och då får vi 14 hundradelar. Alltså 14%. Och slutligen D-uppgiften. 17 av 45. 17 är delen, 45 är det hela. Och här får vi använda vår miniräknare. Och då har jag räknat ut att det blir ungefär 0,38 om vi avrundar till hela hundradelar. Och 0,38 motsvarar ju då 38%.